Bara mjuk i botten. Det var ju riktigt
Sovitaan. Kan numera på höghet, men jag kan ju bara testa lite. Så det är inte brutat. Vad fan vet jag? Ja. Ungefär. Ja, testa på. Ja, det är bara. Kakkonen silmä. Vi kommer ut till det bra fel, tror jag, om vi var rätt fram. Jag borde minst med mata. Nej, ska du vara med. Ja.